Katarina och Per, så kära ni är. All lycka i världen. Nu jag, nu ni ska ha. Nu när ni båda för föräldrar sagt ja. Per blir nu inte för full. Då blir det ju inget guld. Katta, det gäller dig lika så. Jag orkar inte bära bägge två. Lyft nu glasen och skåla för paret. Nu är det slut med lek, nu börjar allvaret. Skål! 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 Ja.